Ute på gården hittar jag taket på BMW:n som Steven kapat av. Där bara de viktigaste av delarna som behövs är noggrant utskurna för återanvändning på Oldsmobilen. Som till exempel GPS-antenn och framrutans kamera och regnsensor. Men nu är det dags att han får ta en liten break va, från jobbet så att han kan fortsätta visa upp det här fantastiska bygget. Vad var det där för då? Om man tittar på förardörren här ser man ju, här har du varit på och gjort någon egen plåt här på. Ja, precis. Här ska jag gjort en prov för att veta vart dörrsidan kommer att sitta någonstans. För jag kommer att använda BMWs dörrsidor. Och så att, men det är lika, det här är BMWs skal då. Här sitter ju fönstersveven och allting då. Och här är ytterhandtaget till BMWn. Och här är en liten diod, så när du kommer till bilen då och låser upp bilen, då ska det lysa lite på dörren och lite sådär. Och sen är det ju, när du trycker in handtaget, då ska du känna att du har nyckel i, så att, i fickan, så du slipper låsa upp bilen. Så sådana där grejer vill jag att vi ska kadda fram nya handtag, så att det ser ut som en Ols, men jag ska köra med alla finesser som BMWn har då. Och lika dörrlåskistan är från BMW. Det har också tagit bort Ols-kistan och monterat BMW-kistan. Så det har Max hjälpt till att fixa så att det fungerar. Och som sagt, här är ju hela innerdelen på dörren som sitter på BMWn. Men det ska jag också få med mig. Så att, men jag är klar med den där sidan dörren. Så det var slutet med att jag använde bara ovandelen och handtaget från BMW, och sen så är det fönstersveven fick jag målda om väldigt för att få det funka överhuvudtaget. Men den där sidan är rätt så klar. Nu vet jag har en plan liksom, så att på ett sånt där bygge hoppar man fram och tillbaka för att det är så mycket sömlösa nätter man ligger och funderar hur det kommer att gå. Hur det kommer att lösa sig, så att när man känner att man är någon mer klar, när man har en plan att fan, nu känner jag att det kommer funka, då hoppar man till nästa liksom. Så att man är livrädd för att det kan ta stopp någonstans. För det är som sagt, man har ingen att fråga, eller man kan inte gå ut på Google och söka liksom, hur gjorde de andra, så att det här är bara liksom ren fantasi liksom, vad jävlar de andra, så att. Hur har coronan påverkat er då? För jag menar, ni importerar ju rätt mycket bilar från USA till exempel, och de stänger ner för andra gången nu de flesta där. Ja, det är ju kännbart. Just importdelen. Jag trodde ju faktiskt att det skulle bli så att produktionen skulle också gå ner. I och med att ja, men vi har en finanskris, människor blir av med jobben. Hela den biten. Produktionen i verkstaden, det flyter på som aldrig förr. Det är ju in och ut med bilar, mer in än ut, rätt ut sagt, men det är ju stora jobb. Importdelen kan jag säga att vi hade ju en svag krona innan corona. Och det gjorde ju att, alltså bilarna är ju dyra i USA, det är ett stort intresse där med. Så att den delen hade ju redan gått ner lite innan. Det var ju kanske inte 3-4 container i månaden vi hade, utan en kanske som har gått ut. Lite leveransfördröjning, men annars så har det liksom, det rullar på ungefär som vanligt får man ändå säga. Men det är väl klart vi är otroligt påverkade. Hur många kommer in hit och tittar på den här bilen och skakar på huvudet? Nej, men det är ju var och varannan. Så det åker ju folk ifrån långväga och verkligen vill bara se bygget liksom. Och nu under coronapandemin så då har det ju varit att det har stagnerat lite. Alltså jag hade ett jäkla driv att få igång bilen och få allting att funka. Men nu när allting har börjat löst sig, alla veckor i mitt huvud, då liksom har jag väl ändå en plan på allting. Så att nu ska jag väl lägga i tvåans växel och försöka få igång bygget som helhet igen. Här är alla förstärkningar och alla kablar går in i den här plåten då. Och här så håller jag på med lite plastning. Så att det blir liksom en kickpanel som ska passa på något vis. Men du gör allting själv, eller lägger du bort någonting? Nej, jag lägger inte bort allting, men jag har väldigt bra kompisar som vill hjälpa och stötta mig ibland. Så att det är ju liksom att ta hjälp av dem och fundera ihop och väldigt bra idéer fram och tillbaks. Så att den här ska jag kläs då, samma som inredningen, och lika den här. Sen blir det ju som en original 59 aluminiumlist då, så att man får inte den här då. Tjocka känslan. Så stolarna kommer jag också köra med från BMW då. Och det här är ju kontakten till stolen. Så att det finns lite finesser i stolen som lite tv-skärmar och massage och
ja, värme och så vidare. Så att det är ju otroligt mycket och liksom vara försiktig med hela tiden så att man tänker på vad man gör. Jag tyckte du sa att bilen var ju nästan klar, men det känns som att det finns ju väldigt mycket kvar på den här bilen. Ja, det är hur mycket jobb som helst. Det går ju att vända på och bryta på varenda sten och sen är det vilken nivå man ska sätta på allting. Och just den här inredningsbiten, den vill jag ha väldigt hög nivå. Så att det är utvändigt som jag vill att det ska se ut som att det är en sliten Oldsmobil från 59. Men just invändigt och stereobiten och skuffen där då och motortrymmet såklart, där vill jag ha väldigt hög nivå så att det blir liksom en fin känsla. Jag vet att Steven sa det att han visste andra som bara importerade och levde på det som faktiskt har fått stänga ner på grund av coronan. Men att ni just har börjat ta i verkstadsdelen också och hjälpt folk att förändra sina bilar, det var liksom nyckeln för att överleva då. Samt att bilbyggaren också såklart var bidragande orsak till att den upptäcktes så. Jo, men absolut. Så är det ju. Pappas filosofi har ju varit att vi ska ha flera ben att stå på. Man vet inte vad som händer. Han har ju liksom varit med i det här hur länge som helst. Och jag är väl den som har kanske varit att men hur många ben kan vi ha att stå på? Men en sån här gång så är man ganska tacksam över att man har fler ben att stå på. Att vi kan faktiskt förlita oss på att ja, men verkstadsstenen rullar om försäljningen skulle gå ner. Så att, ja, bilarna blir dyrare och när svenska kronan är som den är så blir det ju tyvärr inte billigare att importera idag. Utan det finns ju jättemycket fina bilar i Sverige som man faktiskt kan köpa. Jag vet, när jag var i USA sist så var de lite gnälliga på att vi från Europa bara tömmer deras lager på fina bilar. De har snart nästan inga kvar, sa de. Nej, och de bilarna som de har kvar. Alltså, vi har ju alltid gillat att köpa de här originalbilarna. De orörda, alltså patinerade, fina bilarna, billiga bilarna som går att förädla. När pappa köpte en bil då har han alltid haft en vision om vad han kan göra med bilen. Han har ju kunnat stått och sålt en bil liksom för 50 000 och berättat sin version av den. Sin vision av bilen, hur han har tänkt med den här bilen. Kunderna har ju antingen gått på visionen eller så har de startat upp den och åkt i en jävligt billig och frän bil. Och sen fått tillbaka pengarna och lite där till. Men det är ju framförallt det lagret skulle jag säga som har tömts i USA. Bilar finns det kvar, men det går inte att göra samma klipp. Det är väl det som är skillnaden. En av bilarna som fångar mitt öga här ute, det är ju faktiskt den här. Det finns en rätt skön historia om den här. Ja, precis. Vet inte vart jag ska börja. Om vi ska börja med kunden som är väldigt rolig, tycker jag. Jag tycker han är en sjukt intressant kund. Men han importerade en Dodge Coronet, började med, från 69. Ganska långt ifrån liksom P1800, om man får uttrycka det så. Han importerade den och så när han kom hit, då var det hans pappa tror jag som körde hit han i en Tesla. Så sitter vi inne på kontoret och pratar lite om bränslepumpar och hit och dit. Och så till slut då säger han så här att, du, renoverar ni bilar också? Ja, Henrik, det gör vi. Vad tänkte du på? Ja, alltså, jag har en P1800 som min farfar köpte ny 1966. Jaha, tänkte jag. Ja, det är ju spännande liksom. Ja, men ja, jag har en dröm och det är ju att kunna helrenovera bilen och sen köra ut den ifrån en Volvo-butik när den är nyrenoverad. Man tar ju det lite med en nypa salt. Det är ju hemskt att säga, liksom, men man är ju lite sådär att ja, det finns människor som pratar, men sådär. Men det gick inte många veckor och sen fick vi hit bilen. Så att vi har det som ett treårsprojekt till Henrik och den ska ju alltså fungera egentligen bättre än när den var ny. Det är ju det som är målet. Men samma originalkulör och vi ska göra verkligen en originalrenovering som kan verka vara ganska ovanligt för våran del. Jag är ju inte liksom en originalkille på det viset, men det här blir rätt så roligt. Jag vill ju ha utmaningar så att det här blir väldigt utmaning att göra en originalbil. Så att då är det också liksom att fråga och ta hjälp av de som har väldigt mycket erfarenhet inom de här. Så att. Vad känner du till om P1800 då? Nej, ingenting just att det är en Volvo. Jag är ju ingen Volvo-kille alls. Så att,
Nej, jag känner inte till någonting. Men vi gillar ju det här och pappa Benny, han är ju väldigt intresserad av de här gamla Volvo-bilarna och små europeiska bilarna, så det är ju bara, det här är bara kul. Och jag tycker att killarna ute på verkstaden också ska lära sig. Men det är ganska mycket jobb med det. Så är det. Men det kommer bli bra när det blir klart. När man tittar på bak här, alltså skuffen, jag har nog aldrig sett större skuff. Det här får du plats en hel barnfamilj. Ja, nej, men jag tror vi kan nog börja spela hockey igen. Ja. Absolut. Det är ju BMW också ni ser. Och sen så är det ju gången håller på att tillverka nu. Det är fjäderbenstolarna som tittar upp och de går jättetajt emot Olsson. Där har också fått modifiera en hel del för att sänka ner fjäderbenstolarna. Det som hände var ju att fjäderbenstolarna var högre upp än vad bilen sa. Så att då var jag inne på om jag skulle skaffa ett kombitak till min 59. Då ifrån 59 såklart. För att fjäderbenstolarna var alldeles för höga. Eller om man skulle bygga om fjäderbenstolarna. Så att jag har fått byggt om fjäderbenstolarna och gjort en ny infästning till fjäderbenstolarna här bak. Och för att få ner karossen så mycket som jag vill då, för att jag vill se att bilen ska se så låg ut som möjligt med full fjädringsväg. Så det var ett jäkla meck. På två sidor? Ja, precis. Så det är ju, jag kör med alla original styrdon och säkringshållare och så från BMW. Så nu är det bara att jag håller på att hitta en plats till allting. Och sen så är det ju väldigt bra. Lite sponsormöte här nu, så jag vill på bygga stereo med hjälp av DB-akuten, och så att det blir lite jättemycket batterin som ska driva alla stereokomponenter. Så att vi försöker planera ihop så att det ska bli ett fullfint skuff som jag kan stå bakom, absolut. Och lika här att jag har klätt ur BMWns dörr och dörrlås och sånt då, från BMWn. Men vad är det som liksom är drivkraften med att sätta ihop två stycken bilar till en då? Jag ska inte kunna köpa en biltidning, att jag ska kunna lära mig att jag ska liksom, det är bara drivkraften mot mig själv liksom, att jag ska sätta upp en egen nivå, så att jag vill göra någonting som ingen annan har gjort. Det är väl det som är drivkraften är. Men hur kom det så att du blev liksom det steget? För du sa att det är många som har tagit efter dig. Jag har också försökt gjort samma sak. Ja, absolut. Det finns jättemånga som jag ser nu som ploppar upp lite då och då, så att nej, det är väldigt fascinerande att se. Jag har fått frågan lite då och då att vad de ska tänka på och så vidare. Men det är ju helt på vilken bil de ska bygga på. Så att de är uppbyggda helt annorlunda, chasserna. Som på Corvette eller så vidare. Så nej, det är jättesvårt att säga exakt så här ska du göra för att byta kaross. Jag vet ju hur mycket han sitter och skriver med grabbar och tjejer på kvällarna och på dagarna. Just det här tipsen, råden, hur får man att funka, vad ska man tänka på. Så att han assisterar ju hemskt många som ska försöka göra samma sak. Och det är ju, jag tycker att det är fantastiskt kul att han tar tiden och assisterar de här grabbarna och tjejerna som gör samma idioti som han. För det är inte lätt. Nej, jag tänkte, var får han den tiden ifrån? Ja, jag kan säga att jag är ju inte den enda som sitter och säger, kan du för i HVT lägga bort din telefon. Utan jag tror han har en där hemma också som säger, nu kan du väl i alla fall lägga från dig den. Så ja, ibland för de som tittar på det här så kan man tänka sig, får man inget svar så kan man tänka sig, det inte får vara oschysst utan vi hinner bara inte med. Men den här bilen, var inte tanken att det skulle bli en dubbel från början? Nej, det var det inte. Jag tog hem bilen 2016, Olsen. För att jag har ju väldigt bra kontakt och tillgångar med min far och Nina på kontoret att ta hem bilar från USA. Så att den här bilen tog jag hem för ren försäljning. Jag skulle städa upp den och kanske lägga på en lackering och måla den och sälja vidare den. Så att bilen har varit även på annons ett längre tag. Men det slutade med att jag satt och spånade på att bygga ett sånt här brutalt bygge igen. Och då var den här bilen som fanns att tillgå. Så den där hjulen har jag lånat ifrån min 70 Mustang hemma i garaget. Just för tillfälle, bara för att få se mig utseendemässigt om jag ska gå på 20 eller 21 eller 22. Så att det här bara rena provfälgar. Jag har lånat det från en annan bil jag har. Vad kommer det att bli för fälgar sen då?
Det blir ett par frästa också. Vi håller på att diskutera fram någonting. Jag håller på att söka överfullt vilket som kan hjälpa mig att fräsa ett par. Men det blir liksom också en känsla där att man tar lite idéer från Oldsmobile att det blir lite plåtfälgskänsla men ändå lite tysk stuk så att det blir lite skruvar och sådär. Så att, nej men jag har en plan i mitt huvud hur jag vill ha fälgen. Så nu är det bara att utföra den. När man ser den här färdig sen då? När kommer man att se att det är en BMW där inne? Är det först när man tittar in i den? Ja, det är väl den som är att det sitter en BMW. Alltså just motorkåpan här, det är också någonting jag går och funderar på om man ska fräsa eller bygga om. Så att det ska ju inte heller synas att det är ett BMW i motorutrymme. Så att det är väl instrumentbrädan i den första anblick som du ser att det är en BMW. Men jag har väl lite idéer och tankar där också att det ska försöka tonas ner så att det inte är en BMW man ser. Om man går tillbaka till sig själv och tänker, det är just växelspaken som man ser direkt att det är en BMW. Så att det är väl den som jag har tanke att man skulle försöka kaddat in och försöka trixa om lite grann. Ja, det går väl att göra, det är väl bara fantasin som sätter stopp där? Ja, precis, absolut. Så att, och det är lika alla gångjärn och sånt då, har ju också tagit BMWs gångjärn då. Så att de har fått känt på lite mer än vad de ska. Eller vad de gjorde innan jag lånade dem från BMWn. Så det var också mycket modifiering och tänka hur vart gasdämparna ska sitta och så vidare. Så att det var. Så att jag kommer ju köra med hela värmepaketet och hela torpedvingen från BMW då. Så det blir ju alla styrdon och alla vindrutetorkare och så vidare ska ju köra med BMWns. Blir det några fjäderbensdagar också? Det är inte original, men det kanske blir något för utseendets skull. Det är en rejäl subframe här fram som jag inte har gjort något större ingrepp på. Så jag tror inte jag behöver det till att börja med. Men allt är inte som det var från början. Det har även hänt saker inom företagsledningen. Ett generationsskifte har skett med tre ägare då pappa Benny dragit sig tillbaka. Ja, jag och Steven och min farbror Jimmy. Jag och Jimmy har varit delägare sedan 2008. Sen blir det ju så här i familjeföretag och framförallt när det är tre otroligt starka viljor. Jimmy, han är världens bästa. Han gör lite så här, det blir bra, det löser sig. Han är lite mer laid back och låter de här tre yrvädren. Benny, Nina, Steven, det är väl vi som tar hand om den viljestarka biten. Men pappa avgjorde väl att han har ju gått i tanken att han vill ta pension. Det är väl liksom det stora hela. Och jag och han har ju haft en dialog att har man slitit ett helt liv, alltså konstant, så anser ju jag att man är värd liksom ett mervärde på livet. Det har ju varit hela tiden min filosofi att han har fan kämpat hur än det kan ha sett ut så har ju han kämpat för att hans barn, alltså vi, ska ha det bra i vår uppväxt. Och det har vi verkligen haft. Och samtidigt som man kommer till det att jag och Steven har väl kanske velat fokusera mer på de här gamla bilarna. Nischa oss på det vi är duktiga på. Ombyggnationen och just designen utav klassiska bilar. Det är ju det som vi brummar för. Och här har vi framsätena. Yes. Och här hade du lite planer att du skulle ta bort nackstöderna. Ja, eftersom att jag inte vill att det ska se ut som en ny bil när vi tittar in i första anblick. Då är det nackstöderna som syns. Jättebra när det smäller eller gör ont. Men tanken är att jag ska ta bort nackstöderna på grund av att det fanns inga nackstöder original 59. Så att de kommer nog ryka. Men kanske att det går att montera på om man ska åka själv långt. Ja, precis. Så när jag ska hälsa på dig i Umeå så då måste jag ha dem, absolut. Så att på något vis måste jag sätta dit dem. Ja. Men det är bara lämna en liten skåra för att man ska kunna trycka tillbaka dem. Ja, precis. Så det får vi bara lösa på något vis. Men vad var det som skilde just limousin då från den vanliga modellen? Har den här extra lullull? Nej, mycket lullull. Det är liksom direkt öksvagn med tv-skärmar och så vidare. Och sen så är det hjulbasen. Så det är hjulbasen först och främst som är längre. Det ser ut som en BMW 7-serie under hela bilen. Här är också parkeringssensorerna då. Som ska i stötfångaren då. Så de här ska jag göra hål för då. Och sätta i stötfångaren. Men då måste jag vara försiktig och rädda om rostet så att. Ja just det. Ja. De ska ha sensorer lite överallt där. Ja, och här ser ni även tanken som jag monterade då från Mustangen. Så det var en plasttank som satt under sätet original. Så jag har tagit tankarmaturen och pumpen från BMW då. Så jag har monterat i det i den här tanken så att jag har allting är från BMW i den här tanken istället.
Och sen har jag fått byggt om påfyllningsröret och så vidare, så att jag kör med BMWs tankrörs detaljer även här. Jag vet att det var mycket snack just på Coronetten Chargen, att just det här med besiktningen, hur du ska besikta in den. Ja, precis, exakt. Det blir samma sak här också. Det blir ett amatörbygge, så det här blir en 2020 årsmodell. Så det blir ju med EM-märkta belysning och så vidare. Så att jag har ju gjort steg ett med den här då, besiktningsorganet som har varit här och besiktat ramen. Så att jag har ju påbörjat besiktning med den här bilen. Vad ska du döpa den till sen då? Ja, jag vet inte. Jag är lite fram och tillbaka där. Så att det är, ja, det behöver jag hjälp om, absolut. BMW Mobile. Ja, precis. Vad är det du tycker fränast med just chassit då? Men alltså, det är väl just det, köregenskaperna. Alla som har åkt en 50-tals raggabil, de vet ju liksom hur det är. Nu kanske det blir helt annorlunda. Nu kanske vi åker som en BMW-modern bil som man kan åka till jobbet. Alltså, jag åker Volkswagen-transportet till jobbet dagligen. Den här kommer gå mycket bättre än den. Så att jag kommer åka som en rostig gammal raggabil till jobbet istället för min transport redan efter kanske. Så att, nej, jag tror att det är köregenskapen, köreglädjen är nog otroligt i den här bilen. Om man gillar det här då. Så, men i mitt tycker jag, min smak, så då tycker jag verkligen det kommer bli fantastiskt kul att få prova det här bygget. Ja, vem skulle inte gilla det här liksom? Nej, men precis. Nej, men nej, framförallt, alltså, det är ju som jag säger, det är en utmaning med mig själv. Alltså, jag gör det ju för min egen skull. Alltså, det är skaparglädjen som jag brinner för. Att själva åkandet är ju inte så jäkla roligt. Jag brukar ju sälja mina bilar när jag har fått prova dem. Det här är så mycket pengar och jag knyter fast i och så mycket idéer. Så att det här kommer nog aldrig ha råd att sälja, men... Nej, vem vet. Men hur är det att ta över det här nu efter farsan liksom, som har hållit på så många år tidigare? Det är ju jättekul. Alltså jag känner mig otroligt tacksam på något vis att få föra fanan vidare. Samtidigt så känner jag en skräck över att misslyckas. Det är ju kanske den jobbigaste biten med att ta över liksom, att i ett generationsskifte. Att det inte bara är guld och gröna skogar liksom, utan man har ett stort ansvar gentemot framförallt pappa, men också gentemot alla kunder som vi har, att det ska fortsätta i samma anda, att jag ska fortfarande kunna ha tiden att lägga på alla som man har gjort innan. Och jag tror det är en skräckblandad förtjusning, för att uttrycka sig enkelt liksom.